CoComelon. Känner du din mage pressar på, så sluta göra det du gör och gå, gå, gå. Vad håller du på med? Vad gör du nu? Vad gör du där inne? Svara mig nu. Jag gick på toa och tvättade händerna. Jag gick på toa precis som man ska. Hur ska man göra? Göra som du. Hur ska man sitta? Berätta det nu. Sätt dig på botten, vänta ett tag. Sätt dig på botten, så blir det bra. Nu sitter jag på botten, nu är det dags. Men ingenting händer ju, nej, ingenting alls. Försök igen, sen så går det nog bra. Försök igen lite senare idag. Oj, nu känns det konstigt. Magen pressar på. Vi får nog sluta leka. Jag tror jag måste gå. Så sätt dig på pottan, vänta ett tag. Sätt dig på pottan, så blir det bra. Jag satt på pottan och det gick bra. Jag satt på pottan, hurra, hurra. Nu ska du tvätta händerna. Bra jobbat, JJ, det där gick jättebra. Du känner hur din mage pissar på, så sluta göra det du gör och gå, gå, gå. JJ, öppna får du se. För nu behövs inte böja mer. Du känner hur din mage pressar på. Sluta göra det du gör och gå, gå, gå. Yeah.